Jag ska titta på de som insjuknar då i en epidemi och jag ska beräkna då ändringskvoten delta y genom delta x från x lika med 2 till x lika med 4. Så förändringen i y-led, alltså antalet sjuka, delat med förändringen i antalet veckor, delta x, är då detsamma som, och då får vi räkna ut hur stor skillnaden är då i sjuka. Vid 4 veckor så var 1708 sjuka, så jag skriver 1708. Om jag drar bort då de som hade insjuknat då efter 2 veckor, de var 54 stycken, så får jag ju förändringen i antalet sjuka, alltså ökningen. Och så sen vecka, förändringen i veckor, det var ju 4 minus 2, alltså 2 veckor. Och då kan jag räkna ut det här. 1708 subtraherat med 54. Det är då 1654 delat med 2. Och då får jag det till 827. Och vad är det då för någonting som jag har räknat ut då? Jo, delta y, det är ju då antalet sjuka. Och delta x, det står för antalet veckor. Så det här är ju då sjuka delat med veckor, alltså per vecka. Så. Och om vi ska skriva det här då med text, så svar antalet sjuka ökar med 800 i, ökar i genomsnitt med, ska vi skriva då. Med 827 personer per vecka, eller sjuka per vecka, under perioden från vecka 2 till vecka 4.